helt ny video här på min kanal. Idag hade jag och Alexander tänkt att fortsätta spela det här spelet. Jag glömde bort vad det heter. Raft. Hajen var Raft. Hajen var så himla dum så den åt upp vår sån där grill. Eller ja, vår den, sån... alltså precis när vi hade stängt av inspelningen så tänker vi, nu ska vi starta ny. Nej, under tiden då äter den upp den. Då tänker jag bygga den där i mitten nästa gång. Ja, gör det. Och så fort du säger vilken dålig placering, då ska jag säga, kommer du ihåg vad som hände förra gången när jag försökte placera det bra? Alltså jag är knockad. Men vart är du då? Men jag är på båten någonstans. Eller flotten, förlåt. Det heter flotte, ser jag i alla kommentarer. Ja. Men det gör det faktiskt. Eller en del kanske kallar det båt. Jag vet inte. Jag kallar det flotte. Man får kalla det vad man själv vill. Men jag kallar det för flotte. Jo, men jag säger ibland båt. För jag tänker inte. Alltså, varför kommer jag ingenstans? Nu tycker jag det går långsamt här. Vi svänger lite åt sidan. Nu, Alex. Kasta ner snart ankaret. Kasta ner ankaret nu. Japp. Nu! Så. Har du gjort det? Ja, det ska vara nere på botten. Bra. Så, nu tar jag och går ombord. Ja, men då hoppar jag också upp hit. Och just det, man ska ju inte springa. Varför ska man inte springa? Nej, men då tror jag det drar mer hälsa, eller vad heter det, så här, mat. Hungrighet. Nu måste jag ner under vattnet igen. Ja. Hörrni, jag som var så himla glad över att vi äntligen hade lyckats byggt den sån där smältugn. Alltså Vilton, det var ju hur mycket grejer som helst. Det var en tunna som hade satt sig här på kanten. Inte med en sån uppsamlare, utan på kanten hade den fastnat i en planka. Så nu har vi mycket grejer. Och det som tar tid att få allt material för att där måste man ner under vatten i detta. Och det finns en Mr. Highboy som tycker om att förstöra för oss. Mm. Nu, till exempel som där. Vilton, jag skulle precis dyka ner och leta efter den. Och då ser man hur den nästan åt upp din fot. Oj, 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 oj. Är hajen vid dig? Aj, aj, aj. Ja. Du dog väl inte? Nej. Så kan vi inte bara, Nelly, kan du försöka, när har du ett fiskespö, va? Nej. Nope. Kan du göra ett fiskespö? Nej, det... Jag kan. Jag gör ett fiskespö nu. Tycker ni att bilden är lite bättre än med inspelningsprogrammet? Det är så att jag sänkte FPSen från Unlimited till 120. För man kan inte ha 144 FPS av någon konstig anledning, men... Tycker ni att det ser bättre? Kommentera jättegärna. Det fisken där på är min fisk som är på. Skikt vad datorn kör nu. Vänta, har jag fortfarande 120 fps? Jag måste bara kolla. Men... Fuck. Vilton? Ja. Vad? Du åt... Nej, men nu äter du fiskar. Jag behöver dem ju mer än dig. Jag kan inte ens springa. Jag kunde inte göra det. Ja, okej, oj, förlåt. Bra att du inte har plockat bort ankare. Och du ska vara så himla... Här Alex, jag ordnar till en makrill åt dig. Tack. Men det är just att jag vill gärna... Ja, men då dör jag istället då. Men Alex, jag håller på. Jag måste... Men det låter på dig som att du ska ta all fisk och så ska jag dö hela tiden. Nej, du ska få den där fisken. Jag hade liksom typ 1 millimeter i HP. Yes, jag fick sill nu. Bra. Och nu har jag gjort ett hajbete. Det kommer jag använda nu. Hej! Men hur mycket plankor behöver den här ha? Alex, se till sen... När hajen går bort från sitt hajbete. Ja.
Du ser väl hajen där? Ja, och hör. För jag tror inte hajen kommer bli jätteglad sen när han kommer upp därifrån. Eller kommer därifrån. Nej, det tror inte jag heller. Sen kommer vi också kunna börja äta fåglar i spelet, fågelkött. Ja, just det. Nu börjar flotten att bli ganska stor. Ja. Ajen är väl fortfarande kvar? Ja, nu. Den släppte precis när du sa det. Aj! Oj. Nu ska vi kolla om det är så att jag har eller kan göra tillräckligt mycket vattegel. Ja. Jag behöver en sand till. En sand. Så ja, torrt tegel. Och nu kan jag... Alex, nu får du inte klaga på min placering. Du vet varför jag kommer placera. Men jag har ju jag är ju skoja mest med dig. Nu behöver jag en skrot också. Ja. Snäll. Nu är hajen här igen. Se till så han inte gör någonting nu. Vad kostar ett ankare? Och snart kommer vi också kunna göra ett externt ankare. Alltså när ankare. Så att vi inte hela tiden behöver nya ankare. Men vart ska vi ha det då? Jag vet inte riktigt. Här kanske, nej. Alex, se till så att inte båten åker iväg. Okej. Har du en paddel? Nej, men jag får väl ta och styra in den. För att jag måste ner under vattnet och hämta lite sten. Jag tror jag kan lämna båten. Gör inte det. Jo, men det... Men det är jag vill. Jag vill inte att den ska åka iväg. Jag behöver bara flotten, hitta en. Förlåt hörni. Men det är lugnt Vilton. Flotten tar sig inte iväg. Och bara för det så håller den på att flyta iväg. Jag tror det är lugnt. Jag håller ett litet öga på den. Jag måste hitta en enda sten. Eller var det skrot jag behövde till den? Vänner. Vänta lite. Shit, vi kan stora. Lite en sten. Ja, Vilton, jag går tillbaka till flotten så inte den flyter iväg. Vi kan tyvärr inte stanna kvar vid ön så länge. Varför det? För att jag hittar inte en enda sten. Och jag kan snart inte springa längre. Jag tar ner det här trädet och sen åker vi. Mm. Nu ska vi dra. Och jag behöver äta mat. Jag har en fisk och två rödbetor. Ja, förlåt Vilton om den glider iväg lite. Vart är du? Jag är här i vattnet. Ja, du vet en... Ta hajen! Ta hajen! Uff, brotsa till dig. Jag behöver, vad heter det, ta och äta nu. Men tyvärr så har jag inte riktigt... Jag placerar rödbeta här åt dig. Ja, gör det. Och nu smälter ugn. Ta gärna inte, vad heter det, sakerna som är i. Nej, men jag ska bara hoppa. Ja, just det ska jag inte alls göra. Då dör man. Så, nu får jag en järnkacka. Nu ska jag bara ta jag så och sen... Och nu... För att kunna... Nu är det bara en sak jag behöver göra för att kunna lära mig bullet. Eller så, lär. Så! Oh, nice. Ska jag kolla vad som vi kan göra med... Eller hur mycket en bullet kostar? En bullet kostar en järntacka. Ja. Förlåt hörni, jag är lite hes. Det är därför jag låter lite annorlunda. Kan det vara jag som håller på lite här med järntackorna? Yes. Hörni, så ni vet, om jag är lite tyst är det att jag är lite hes just nu. Jag kanske inte låter jättehes, men jag är lite hes. Jag vill, eller om vi bara får ett gångjärn också, då kommer vi kunna ge ett stationärt ankare. Ja, men det är skitbra.
Och när jag... Nej, nu är min gubbe hungrig igen, Wilton. Jag börjar att göra en... Okej. Ja, men är det inte... alltså jag har ju så himla mycket vätska på mig. Här, min potatis. Tack. Oj. Här är den. Då tar jag och lagar mer mat. Nu har jag gjort en bullet och nu ska jag forska på det. Titta nu hur mycket vi lär oss. Ja. Ett metallfiskespö, metallspade, metallklocka, en skrotkrok, metallyxa, en nätkanon. Shit! Metallspjut. Alltså hur mycket har vi lärt oss? Oj, det där var typ 7 grejer. Jag dog under arbetsbänken. Ja, det var inget. Kan du kasta ut... Jaha, ja. Plocka kasta ut det nu. Jag ska bara hitta ett bra ställe. Ja, det där var... Har du gjort det? Ja, det var ganska dåligt, men skitsamma. Det är bra. Snart kommer jag göra en sån här skrot. Skrotkrok. Jag vill faktiskt lite bygga en till sån här smältugn så att det kan gå snabbare. Mm, vill de utan så vi... vad jag vill? Vad? Jag vill bygga en hel våning till. Ska du inte börja, ska du inte bygga en bygghammare och göra det då? Det är sant. Se. För då skulle vi kunna plocka bort lite saker från nedervåningen och sätta det där uppe. Och nej, min sån där krok. Då måste jag bygga en ny krok. Vad kan man bygga? Jag fattar inte. Håll in för fler. Ja. Den här örn var jättedålig. Den hade nästan... Just ja, det finns ju träd på ön. Glömde jag bort. Ja, Wilton, det är jättedyrt att bygga. Såg du nu? Vad sa du var jättedyrt att bygga? Att bygga, du vet, en vägg kostar 4 trä. Ja, 20. 4 trä för en vägg? Ja. Då har vi råd med 5 väggar. Ja. Men det kanske får bli i avsnitt 6. Men nu kommer du här. Nej, din fula... Han vet ju sönder våran båt. Det är därför den här båten inte... Eller flotten inte har några hörn. Har vi... nej. Är det Bengt som... Eller... Hajen Bengt som är i farten nu igen. Ja. Nu ska vi se här. Kastbart. Eller station. Jag behöver 9 plankor. Har du 9 plankor? Ja. Så. Får se. Den är så stor. Men sätt ut den här. Du, vi tar bort den här grillen och så sätter vi den här. Går det? Jag hade tänkt att göra en sak nu. Om vi gör så där. Sätter ut dem här för så. Men om hajen äter den här då? Då får vi, när vi måste, jag hade tänkt att vi ska bygga ordning där snart. Mm-hmm. Men den här är så jävla stor alltså. Vill jag se hur stor den är? Ja. Men va? Vad är... Oh shit! Och titta, då när man ska köra. Då gör vi så. Nu rör vi inte oss.
Då hade jag tänkt att eftersom att vi ändå möblerar om, hade jag tänkt att möblera om ännu mer. Ja, nu råkar jag dra ner, vänta. Så. Och har vi här forskningsbordet. Wilton, nu håller jag på att svälta ihjäl här. Ja, men det är bättre att jag dör. Nej! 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 Vad? Din dumma haj, kolla. Han bara stod här och så bara i sekunden så ser man hur man dyker ner. Antar han bara tog sönder hela skiten. Så nu har jag i alla fall bättre placering här. Och vattnet är ju kategori mat. Då har vi, då plockar vi bort den här för det här. Kommer man, ja, precis. Sätt. Åh. Men här, Wilton, Wilton, nej här. Jag tycker att den borde sitta här. Det känns som en bra arbetsmiljö. Typ. Ja, men det här då är bra. Då står man här. Men katten. Plockar bort, katten plockar jag bort och byter. Nej, men jag, okej. Okay. Men ska du sätta den här då? Akta! Ja, bra. Det. Så. Mm. Nu har vi möblerat om lite här. Tycker vi om när vi har möblerat om lite. Ja, hörni, tack för att ni har tittat på den här videon. Den här kanske blir lite längre än de vanliga, men i alla fall tack för att ni har tittat på den här videon, så hörs vi imorgon. Hej då. Aj. Oh shit. Ja, hej då.